God morgon internet. En sak idag ska handla om Googles hårdvaruevent, fast att jag varken befinner mig i Mountain View eller i New York utan i Sundsvall och satt och följde det på nätet. Jag tycker att det är ett otroligt intressant event. Inte så mycket för de enskilda detaljer man presenterade där, utan för den här övergripande bilden som Google nu äntligen presenterar. Vi har ju länge varit lite nyfikna på Googles hårdvarustrategi. Den har ju känts väldigt spretig. Men nu trummade man in här och slog fast att det handlar om ambient computing. Rick Osterloh, som är Googles head of hardware, han trummade in det här gång på gång och det gick som en röd tråd genom alla de olika produktpresentationerna. Att nu handlar det om ambient computing, och det här har ju naturligtvis fått medierna att sätta rubriken Googles aggressive ambient computing strategy means it wants to be everywhere. Och så får man det att låta lite farligt. Och det kan det vara. Allt det här kan vara jättescary faktiskt. För det är ett stort grepp man tar. Om jag ska förklara det så kan man säga så här, att det handlar om att man går ifrån begreppet smarta prylar och så börjar man prata om omtänksamma och ständigt närvarande prylar istället. Man säger att de här tjänsterna och den här hårdvaran som möjliggör de här tjänsterna, den ska liksom försvinna in i bakgrunden. Det ska inte vara så att den är påträngande, det ska inte vara så att du liksom måste kliva in i någon slags digital värld eller att du ska liksom behöva ta upp och interagera med någonting, utan det ska finnas där hela tiden när du kallar på det. Och i Thoughtful så ligger också begreppet att den ska vara steget före dig, så att den ska egentligen ha bättre koll på din hälsa än vad du själv har, den ska ha bättre koll på dina behov än vad du själv har, den ska ha bättre koll på var dina barn och din familj befinner sig än vad du själv har och så vidare. Och så fort du liksom uttrycker någon form av behov eller önskemål så ska Google finnas där och leverera på det. Och man pratar mycket om då att de här tjänsterna möjliggörs av Googles hårdvara och att det då är viktigt att den blir så osynlig som möjligt. Alltså när man pratar om Pixel Buds, som jag snart ska berätta mer om, så har man verkligen strävat efter att göra dem så små som det överhuvudtaget är möjligt för att de liksom ska försvinna i öronen på dig. Eller som när man gör de här nya Nest Home då, så kan man inte göra dem så små, för en högtalare som ska låta bra behöver vara ganska stor. Men då gör man dem väldesignade istället så att de liksom ska finnas i många färger och så. Du ska känna liksom att ja, men jag kan stå för att den där prylen står här i mitt hem och syns, för den är en designpryl. Det ska inte kännas som teknik som liksom knackar på dörren och är där. Och ska man liksom försöka paketera det här i någon upplevelse, så handlar det ju då naturligtvis om att man vill vara hemma, man vill vara på jobbet och man vill vara överallt däremellan. Och hemma så kan det ju handla om saker som att hela vägen från dörrklockan till dörrlåset, till termostaterna på dina element, till sensorerna på dina kranar, till ditt wifi som man nu då bygger ihop. Alltså Googles wifi, den här fantastiska mesh-lösningen, den bygger man liksom ihop med Nest Home då, som är högt talarna och dina Google Home-prylar som du har pratat med. Så liksom, allt det här kommer att hänga ihop, och så hoppas man då på motsvarande sak på jobbet och naturligtvis däremellan då med Pixel Buds och så här. Och för att konkretisera så kan man säga så här, att Pixel Buds till exempel, de nya lurarna då lägger man väldigt mycket krut på att de ska balansera omgivningens ljud med det som du väljer att lyssna på. Automatiskt styra volymerna och försöka räkna ut vilket sammanhang och vilken, liksom, vilken situation du befinner dig i, hur mycket ljud ifrån omgivningen du vill ha in och hur mycket. Man kan säga att man balanserar hela tiden den digitala världen med den fysiska världen och försöker liksom finnas där omtänksamt och ständigt närvarande. Samma sak med telefonen då, den nya Pixel 4. Kanske lite underwhelming på sätt och vis, men vi får se när man får den i handen. Jag tror att den kommer att vara grym på många sätt. Då har man bland annat integrerat en radar i den. Och fantastisk teknisk lösning med den här radarn. Jag tror vi kommer att se mycket av det framöver, att radarn flyttar in i våra prylar. Det kommer att ta tid innan vi liksom hittar exakt vilken roll den ska spela. Men i Pixelfallet så fastnade jag för ett exempel där man använder radarn för att till exempel känna av din handrörelse när larmet går i din telefon. Alltså när väckarklockan ringer på morgonen och du sträcker dig efter telefonen. Så på vägen fram emot telefonen så kommer ju radarn att känna av din hand, och då kan den liksom dimma volymen, alltså sänka volymen lite grann på larmet.
det finns någonting i det här att prylen liksom... De uttryckte det så här, jag tyckte det funkar. Your phone is more polite. Alltså radarn gör att den här tekniska prylen som du då behöver i ditt liv, att den kommer att vara lite artigare, lite omtänksammare, lite schysstare, lite snällare. Och med Google Assistant då, som ju är navet i det här lite grann, så tänker man sig då att du ska kunna använda samma kommando överallt och du ska liksom så. Man pratar också naturligtvis mycket om säkerhet. Man försöker övertyga oss om att det här, vårt data är trygga händer. Man flyttar ut mycket mer av beräkningskapaciteten, röstigenkänningen, transkriberingen, allting sånt. Det flyttar man ut i enheten. Man gör lite grann som Apple har gjort här, att man lägger det i en enklav. Och självklart så är det fortfarande så att molnet och den samlade databilden som Google kan bygga upp av dig, den är ju fortfarande en stor del av det som gör att de är så jäkla duktiga. Och där kommer det ju trilla in en massa data, men då pratar man också mycket om hur du med röstkommando enkelt ska kunna styra liksom, så att du kan rensa den senaste veckans data och sådär. I alla fall, jag går igång på detta. Jag tycker att det här är, jag förstår att många kommer att säga att det här är scary. Det är klart att vi inte ska vara blinda för de potentiella riskerna i detta, men jag känner att nu har vi ju inte brain-to-computer interface än. Alltså vi har ju inte internet inopererat i hjärnan, utan vi är ju fortfarande att vi måste interagera med våra prylar. Och ju bättre de kan bli på att inte synas, att verka utan att synas, ju bättre är det. Och det ska bli otroligt spännande att se var det här tar vägen någonstans. En konkret sak jag funderar på är att jag vill inte behöva inleda alla mina kommandon med okej Google eller hej Google, utan jag skulle vilja att de faktiskt lyssnade hela tiden. Och jag vet att jag är extrem. Hur tänker du på det? Litar du på Google? Skulle du vilja ha Google ständigt närvarande, osynlig runt dig i ditt liv, ständigt beredd att stå till din tjänst? Jag skulle vilja det.